kvar till Damkronornas VM-premiär mot Danmark. Ja, men välkomna till Utica i norra New York, delstaten New York. Här har Damkronorna befunnit sig i nästan en vecka nu. En ovanligt ung trupp för Damkronorna med en medelålder på 22 år. Vi höglagkaptenen, veteranen, 30-åriga Anna Kjellbin för att kolla läget i laget inför premiären imorgon. Klockan 11 på morgonen att spela VM-match då, hur ser du på det? Men jag ser faktiskt positivt på det. Det är klockan är 5 hemma och vi har försökt vända dygnet så också. Så vi har väldigt tidiga kvällar och tidiga morgnar. Så att, vi har väntat in oss väldigt bra för det. Ja, de där tidiga morgnarna är man ju lite intresserad av. Hur ser de ut? Men klockan ringer strax innan 7 och sen så brukar vi äta där omkring. Och sen så startar dagarna. Vi har haft tidiga träningar här över också. Så att, tycker vi har haft bra förberedelser faktiskt. Äldst i laget, hur är det? Ja, det har jag inte undgått att jag är. Men, nej, men det känns inte så faktiskt, utan det är ett väldigt bra gäng. Och, ja, åldern är bara en siffra, säger de, så att jag går på det. Kanske en bra siffra också i vissa sammanhang? Ja, men det tycker jag. Nej, men jag tycker det är en bra blandning. Absolut, vi har ett lite yngre lag i år än vad vi hade förra året. Men jag tycker att det är en bra blandning. Mm, och Sveriges match mot Danmark den sänds imorgon klockan 17 i Kunskapskanalen och SVT Play. Senare i veckan så väntar matcher mot både Kina, Japan och Tyskland i gruppspelet. Och hela spelschemat finns i SVT Sport-appen just nu. Kolla gärna in där.